Okej, jag vet inte hur jag ska starta det här nu, men jag har inte laddat upp på 3 veckor, eller 4, jag vet inte. Och om vi kollar min YouTube-statistik den senaste månaden, så kan vi se att jag har tappat över 100 subs. Bra. Nej, men alltså jag får skylla mig själv för att jag inte har laddat upp. Jag bara, från ingenstans, när man nästan når 100 000 prenumeranter på YouTube, så bara, skitsamma, nu slutar vi. Vad är det för något? Jag menar inte att jag slutar, utan att jag har tagit en paus, för det är det jag har gjort. Bara för att jag har tagit den här pausen nu så kommer det förmodligen gå riktigt dåligt på YouTube, tror jag. Så jag får bara shotta och ladda upp videos oftare, så att det börjar gå bra igen. Och då kan vi nå 100 000. Även att det bara är 1500, 1600 ifrån 100 000. Så säg till alla era vänner att prenumerera om de inte har gjort det. Och om ni som tittar inte har prenumererat, gör det nu. Så klicka på den här röda sketna feta knappen som står där. Ni har ju sett på thumbnailen på den här videon och på titeln att det kommer vara en ganska sjuk video, som alla mina videos är. Det kommer vara så här farliga videos när de nästan inte klarar sig. Alltså det är ganska sjukt. Okej, så första videon här ser jag, det är en familj som går runt ett berg så här eller någonting. Och det ena barnet, den lilla tjejen, håller på att ramla ner, men jag tror att hon precis klarar sig. Jag kommer inte ihåg vad som hände. Vi tar och tittar på den. Nu sätter jag på mig de här feta lurarna så kör vi igång. My princess, baby girl, almost plummeted down the hill. So traumatizing. Rowan, you shook up. You okay? You're right. Who saved your life? Daddy. I see your hero. Ja, vad hemskt. Såg ni hur rädd hon blev? Alltså, jag förstår det. Jag hade också blivit rädd. Alltså, hon bara stod där och så bara gled hon. Men hennes pappa fångade henne. Vilken tur. Och sen så stod hon där bara och typ skaka för att hon var så rädd. Vi tar och kollar på en repris. Vi tar en repris på precis när hon ramlar. Let's walk back down, dude. Ja, i alla fall, nu så ska vi titta på, jag tror det är en familj igen. Ja, mamman filmar och det här är nu det här. Jag kan inte prata. Det här är nu det här. Nu är det inte den lilla tjejen som ramlar här, utan det är den lilla killen. Jag tänker inte avslöja något, vi tittar. Oh my. Way to go. Den där lilla killen, han föll bakåt som en flodhäst. Fast han blev inte ledsen, utan han hoppade fram igen som ni såg och åkte nerför. Jag tror han skulle bli jätterädd och börja gråta, men han slog sig ju antagligen inte. Så snyggt gjort av pappan igen. Och här har vi en video som är riktigt, riktigt farlig. Alltså okej, det här, han cyklar på ett berg. Alltså det är typ flera tusen meter högt, ser jag på sidan. Det här är läskigt att titta på. Vi kollar. Seriöst, det där är det sjukaste jag sett. Vem cyklar? Det är inget staket åt sidan. Inget staket. Och han cyklar där. Varför cyklar han där? Nej, det är så dumt. Alltså, han kan ju dö hur lätt som helst. Han kan dö hur lätt som helst. Nej, jag tänker ta en repris igen, för jag vill se det där. Okej, här är en väldigt kort video då, men det kunde slutat så mycket värre som de andra. Fatta hur illa det där kunde ha slutat. Om han hade fortsatt ramla och inte fått grepp med fötterna där. Han kunde ramlat på sin kompis som var bakom, så båda ramlar ner. Okej, nästa video, vad är det här då? Det ser ut som några fallskärmshoppare. Säg inte att han inte får ut fallskärmen. Thank you.
Okej, som ni ser så har den trasslat ihop sig. Och det här kan sluta väldigt illa. I'm alive. Okej, jag vet inte hur det gick för han där, men han slog i vägen jättehårt med fötterna och benen. Alltså, han sa i alla fall på slutet att I'm alive, jag lever. I'm alive. Så det är ju tur då. Men förstå vad läskigt, hoppa här uppifrån, bara slänga sig ut och så funkar inte fallskärmen och han börjar snurra. Jag har alltid velat göra det där, men nu är det nästan så att jag inte vill. Oh, vad varmt det blev. Oh, vad svettigt. Jag måste ut och bada. Vi kollar på de klippen som är kvar, sen kan jag dra. Det var faktiskt snyggt gjort av honom att han liksom slängde sig och ändå höll kvar barnet, så barnet slog sig inte. Det var faktiskt nice. Men vi tar och kollar på nästa. Okej, det där var faktiskt också riktigt snyggt om jag ska vara helt ärlig. Han liksom fångade sitt barn, jag vet inte, var det en tjej eller kille? Ja, jag kollade inte. Och så blev det så här mellan benen så här, så att den inte slog i huvudet. Och det var ju väldigt tur. Nästa klipp är, vadå, jag vet inte. Okej, det ser ut som att han ska hoppa jättehögt ifrån ner i vattnet. Jag hoppas att det går bra i alla fall, vi tittar. All right, GoPro Jamaica, no problem. Såg ni hur klart det där vattnet var? Det är helt sjukt, vart var det där någonstans? Om det är någon som vet vilket land det där är, det är säkert Grekland. Nej, jag har ingen aning. Ni kommer ihåg han som cyklade på berget och höll på att ramla ner? Det här är ungefär samma sak, fast han cyklar inte och det är inte samma person. Men det är berg som man så här hoppar emellan och sen så ramlar han och är på väg att ramla ner för stupet som är jättehögt. I mean, you could do it. So happy Valdez is there. Det där kunde slutat så illa. Han bara hoppa och så ramlar han. Och så är han på att ramla ner i stupet. Åh, det här ser jättekul ut. De åker kanot på typ en bana. Ja, det låter jättekonstigt, jag vet. Men det går jättefort och verkar jättekul. Men farligt, för de, jag tror att de är på väg att slå i någonting. Ja, nej, vi kollar på den. Det här går jättefort. We're ready to go for real, bud. Here we go.
Nu förstår jag varför det där var nära på att de inte klarade sig. Alltså, såg ni ganska tidigt där att han åkte och så låg det ett träd över. Han kunde slagit i huvudet rakt i trädet i den hastigheten. Då hade han typ inte klarat sig. Men han duckade under. Vi tar en repris på det här lite snabbt. Det där är sjukt läskigt. Men nu svettas jag massor och jag ska gå ut och bada. Jag får inte ta över en veckas paus från YouTube längre. Alltså jag måste ladda upp. Jag vill ladda upp 2 videos i veckan åtminstone. Det är typ lagom. Eftersom jag ändå lägger ner tid på mina videos. Det tar ett tag att redigera och sådär. Så 2 är ganska lagom. Men snart är det sommarlov och då är alla mina kompisar lediga. Och då vill jag börja vlogga. Fy vad kul. Men prenumerera om ni är nya och säg till era vänner att jag nästan har 100 000 prenumeranter och att de måste hjälpa mig. Så dela den här videon med era vänner så blir det skitbra. Och kommentera och tumma upp och gör allt som är bara snällt. Så blir jag jätteglad. Men ha det så bra så länge så hörs vi. Hej då!